Mossa, mossa på er alla människobarnen. Nu heter kapitlet XX11 eller XXII. Och 10 och 10, det är 20, va? Och 1 och 1, det är 2. Så det här är kapitel 22. Det heter Kars och Gråfälls saga. Kolmården handlar det om. Norr om Bråviken, där gränsen går fram mellan Östergötland och Sörmland, reser sig ett berg som är flera mil långt och mer än en mil brett. Om det hade en höjd som svarade mot längden och bredden skulle det vara ett av de präktigaste berg som fanns till. Men det har det inte. Det händer ibland att man råkar på ett bygge som har blivit så stort tilltaget från början att ägarna aldrig har lyckats få det färdigt. När man kommer fram till det så ser man tjocka grundmurar, starka valvbågar och djupa källare. Men det finns varken väggar eller tak. Alltsammans höjer sig bara ett par fot från mark. Det är inte utan att den som får se det där gränsberget kan komma att tänka på en sån övergiven byggnad. För det ser nästan så ut, som om det inte skulle vara ett färdigbyggt berg, utan bara grunden till ett berg. Det reser sig från slätten med tvärbranta väggar och överallt står stolt. Klippmassor upptonade som tycktes de vara ämnade att bära höga ofantliga bergsalar. Allt är mäktigt och bilt och stort tilltaget. Men det är ingen riktig höjd eller resning på det hela. Byggmästaren har tröttnat och gått ifrån arbetet innan han har hunnit resa upp sådana där långa branter och vassa toppar och åsar som brukar stå som väggar och tak på de färdigbyggda bergen. Men liksom till ersättning för klintar och klättar har den stora bergstrakten i alla tider varit klädd med höga och väldiga träd. Ekar och lindar har stått i utkanterna och i dalgångarna björkar och alar kring sjöstränderna. Tallar uppe på de branta avsatserna och granar överallt där det har funnits en nypa jord att växa i. Alla dessa träd tillsammans bildade den stora skogen Kolmården, som förr i världen var så fruktad att en var som måste fram över den bad till Gud och beredde sig på sin sista stund. Det var nu så länge sedan Kolmården växte upp att det var omöjligt att säga hur det kom sig att den blev som den blev. Den hade väl en svår tid i början på den kala berggrunden och den blev härdad genom att nödgas skaffa sig fotfäste bland hårda hällar och föda ur magra grusbackar. Den gick med den som många som får slita ont i ungdomen men blir stark och kraftig när han blir färdig. När skogen var fullvuxen hade den träd som var tre famnar i omkrets. Trädens grenar var sammanflätade till ett ogenomträngligt nät och marken var genomvävd av hårda, hala rötter. Den var ett ypperligt tillhåll för vilda djur och rövare som visste hur man skulle krypa och klänga och smyga för att komma fram genom den. Men för andra hade den inte varit så mycket lockande. Den var mörk och kulen, vilsam och ovägad, risig och stickande. Och de gamla träden såg ut som troll, där de stod med skägg på grenarna och mossa på stammarna. När människorna först flyttade till Sörmland och Östergötland växte det skogar nästan överallt. Men de som stod i fruktbara dalar och slätter blev snart bortröjda. Kolmården åter, som växte på fattig berggrund, brydde sig ingen om att fälla.
Men ju längre den fick stå orörd, desto mäktigare blev den. Den var som ett fäste vars murar för var dag växte sig tjockare. Och den som ville tränga fram genom skogsmuren måste ta yxan till hjälp. Andra skogar får vara rädda för människorna, men för Kolmården fick människorna lov att vara rädda. Det var så mörkt och tätvuxet att jägare och risplockare gång på gång gick vilse där inne och höll på att förgås innan de kunde arbeta sig ut ur snåren. Och för de resande som måste färdas mellan Östergötland och Sörmland var det rent av livsfarligt. De fick leta sig fram på de smala djurstigarna, för gränsfolket hade inte en gång makt till att hålla banad väg över skogen. Inte fanns det bro över å, eller färja över sjö, eller spång över myr, och inte på hela skogen fanns det en koja där det bodde fredligt folk. Men vilddjurskulor och rövarhålor var det gott om. Det var inte många som kom över skogen utan skada, men desto fler var det som halkade ut för bråddjup eller red ner i moras som blev plundrade av rövare eller jagade av vilddjur. Men också de som bodde nedanför skogen och aldrig vågade sig in i den hade obehag av den, därför att björnar och vargar jämt och ständigt kom ner från Kolmården och rev deras boskap. Det var ingen möjlighet att utrota vilddjuren när de hade en sån bra gömställe i den täta skogen. Det var säkert att både östgötar och sörmlänningar gärna skulle ha velat bli av med Kolmården. Men det gick långsamt med detta, så länge som det fanns odlingsbar mark på annat håll. Så småningom blev det ändå en smula kuvat. På bergsluttningarna runt omkring själva storskogen växte det upp gårdar och socknar. Skogen blev någorlunda vägad. Och vid Krokek, mitt i värsta obygden, reste munkar ett kloster. Där resande fann en trygg tillflyktsort heter det. Skogen fortfor dock att vara mäktig och farlig ända tills en vacker dag en vandrare som hade trängt långt in i skogsdjupet råkade upptäcka att det fanns malm i berggrunden där som den växte på. Som snart som detta blev kunnigt skyndade gruvarbetare och bergsmän upp i skogen för att söka reda på dessa rikedomar. Och nu kom det som bröt skogens makt. Människorna tog upp gruvor. De reste hyttor och bruk på den gamla skogsmarken. Men detta hade inte behövt göra skogen allvarsam skada. Om det inte hade varit så att det gick åt en otrolig mängd ved och kol för bergshantering. Kolar och vedhuggare drog in i de gamla hemska urskogen och gjorde nästan slut på den. Runt omkring bruken blev det alldeles nerhugget och där lades marken ut till åkrar. Många nybyggare flyttade dit upp och snart fanns det flera nya socknar med kyrka och prästgård, där det kort förut inte hade funnits annat än björniden. Även den här skogen, om den inte nu blev alldeles bortröjd bland de gamla träden, fällde och de täta snåren genomhuggna. Vägar drogs fram överallt och vilddjur och rövare jagades bort. När människorna äntligen hade fått makt med skogen for de förfärligt illa fram med den. Hugg och svedjade och kolade utan hejd. De hade inte glömt det gamla hatet i skogen och nu tycktes det alldeles vilja förgöra den. Det var en lycka för skogen att det inte fanns särdeles mycket malm i kolmårdsgruvorna, utan gruvbrytningen och bruksdriften minskades. Då avstannade också kolningen
och skogen fick en smula andrum. Många som hade bosatt sig i kolmårdssocknarna blev utan arbete och hade svårt att bärga sig. Men skogen började återtillväxa och bredde ut sig så att gårdar och bruk låg inbäddade i den som öar i havet. Kolmårdsborna försökte sig med ett jordbruk men utan stor framgång. De gamla skogsmarkerna ville hellre bära jätteekar och storfuror än rovor och korn. Människorna gick där och kastade mörka blickar på skogen som tycktes bli kraftigare och frodigare allt eftersom de blev fattigare. Men till sist följde det med in att det kunde finnas något gott också i skogen. Kanske det kunde ligga bärgning i skogen. Det kunde vara värt att försöka ta vara på den i alla fall. Så började de att hämta timmer och plank ur skogen och sålde till slättborna som redan hade gjort ända på sin skog. Det märkte snart att om de bara for förståndigt fram kunde de få sitt levebröd av skogen lika väl som av åken och av gruvan. Och då kom de att betrakta den på ett annat sätt än förut. De lärde sig att vårda den och älska den. De glömde alldeles bort den gamla fiendskapen och ansåg skogen som sin bästa vän. Och natti natti. Nästa gång ska vi fortsätta med kolmården.